verkligen ett omväxlande och jättetrevligt jobb. Det jag kan, ja, jag trivs så bra. Och jag jobbar både vinter och sommar och jag tycker det är, ja, på vintern är allting vitt nästan och på sommaren är allting grönt och så sen allt som händer däremellan. Jag har ju varit här sedan 2016 och jag har ju återkommit ända sedan dess. För det är givande, det är alltid kul att träffa nya resenärer, träffa gamla kollegor och det blir en familjär stämning och det är ju det som är så otroligt kul. Spännande arbetsuppgifter, det är liksom, ja, jag trivs jättebra. Så det gör att jag kommer tillbaks. Och så vill man ju visa det här landskapet, att det är liksom, det är så mycket mer än bara skog. Det finns hur mycket som helst bakom de här trädena. Det tycker jag är så fascinerande och det är något man verkligen vill förmedla.